Och så har du glasögonen. Och så är jag glad. Han överraskar pappa. Pappa har någon överraskning. Vi ska ta in han och få höra vad det var. Ja, gör det. Jag är så spänd. Jag tror jag fel. Tror inte jag det vet. Nej, just det. Ja, pappa säger det. Så gör det mig då. Ja. Säg. Kanske. Nästa helg. Jaha. Typ i morgon. Nej, nästa helg. Jaha. Inte nu. Jaja. Nästa helg. Vad ska du göra då? Ingen aning. Har du några planer? Nej. Okej. Säg. Kanske vi ska ta och fara och köra en racerbil. Vad så? I Boden. Ja. Fråga, det vill jag. Så tar vi bussen, ja. Släpet, ja. Alltihop. Ja. Då får vi dit och kör. Det här ska få fan för höra. Kan du berätta för fan? Ja. För tävling. Det är sprint i Boden. Ja. Boden och live-sprinten. Ja. Man kör på tid utan publik. Då måste vi ju meka lite med bilen. Yes. Innan tävling. Serva lite. Men vad spännande. Mm. Äntligen någon tävling igen. Mm. Ska vi följa och se då? Ja. Pappa, en fråga. Man sa att det inte låg igen. Jag ska ha min gråa igen. Okej. Men du. Mm. Vi kanske får göra så att du får ha en sån där snäcka, så kan du och jag prata i hjälmen. Ja. Mm. Jag kör. Ja. Mamma, det här är bra idé. Om pappa fastnar eller voltar, står potatet där då. Så ska han säga till mig. Måste någon, pappa, kommer någon med mig då? Om jag vill hjälpa dig, då får jag fara till dig och hjälpa dig. Ja. Han måste du prata i. Ja, jag ska göra det. Vi får väl ändå hoppas att han inte krockar eller voltar. Jag vill det. Vill du det? För då ska jag hjälpa pappa. Men hallå. Är det inte bättre att han får köra så att han vinner? Ja. Ja, men då är det nog att se fram emot nästa helg då. Mm. Nästa bästa har jag överraskning i familjen fara. För pappa sura tossar. Jag får prata med pappa i snäta i mitt öra. Och här ska vinna. Här blir en riktig helgarsång. Ja. Då måste det ju gå bra för pappa. Mm, pappa. Är prisutdelningen där också? Jo, det är det säkert. Ja, inte stå och klappa när du står på ettan. Jag vill stå med dig. Ja, vi får se hur det blir med prisutdelning nu då det är coronapandemi. Det kanske inte blir någon prisutdelning. Ja. Vi får se. Ja, om pappa vinner. Vet du vad jag säger då? Pappa, om du vinner nu, få ut igen, öppen dörr och slatta. Nej. Pappa, du måste det. Nej. Du måste det. Nej, men det går ju med min bil. För det? För han driver på framhjulen, då kan man inte sladda runt sådär. Ja. Så det är en massa arbete innan dess. Ja. Kan du hjälpa pappa i garaget då? Ja, idag. Så måste vi göra i ordning släpet. Ja. Vi måste göra i ordning bussen. Ja. Och vi måste göra i ordning racerbilen. Pappa, vem är tossan? Ja, vi börjar med korsan. Pappa, jag har bra idé. Och för, om vi ska låta tossan inte ute i garaget. Ja. Då måste jag göra så här. Jag sitter och styr. Och du och min fru puttar på. Mm. Eller vad gör vi? Eller så tar pappa sitta i förra stolen här på den. Så jag satte mig fram i garaget. Eller hur gör vi, pappa? Hur då? Vi startar den och kör in. Ja. Och du står så här, mamma. Ja, pappa. I tossan på plats. Får jag hjälpa dina bälten då? Ja. Mm. Det är ett coolt mekaniker i år. Ja. Mm. Och en förväntansfull kille. Ja. Det här som skärmen var förra när hon ändå flöst oss. Du har ett smile i hela ansiktet. Nej, jag hör den nu. Och ni är i garaget? Ja.
Vad gör ni då? Ingen aning. Ingen aning. Hjälper du pappa med något eller? Ja. Jaha, vadå? Och hissa. Och hissa? Mm. Bilen? Mm. Ska du visa? Jag har visat vad det är att hissa. Så. Så gör man. Okej. Okay. Så att pappa får bra arbetsställning eller? Mm. Nej, nu släpper kameran av mig. Nej, nu gör jag så här. Jag kan inte höra vad jag säger. Nej. Har du grovat om det? Nej. Ja, jag vet hur man far till boden nu. Vet du det? Mm. Och pappa visar hur man far till boden. Ja, just det. Mm. Ja, det är det där man far de bara som andra världen, det vet jag. Mm. Var det coolt att åka? Ja. Ja, då får vi ta och börja packa den här då, så att vi laddar för helgen. Mm. Mm. Ja. Kanon. Smäller det, mamma. Smäller det? Så får vi iväg med den här bussen och släpper till boten. Mm. Okej. Okay. Jag har besatt att läsa träningsblocken. Är vi redo? Ja. Kan vi åka nu? Ja. Mot boten. Men det här ska vara en tävling idag. Ja. Avlastning? Ja. Och så ska de köra här borta. Ja. Spännande. Värmer du upp bilen eller? Ja. Vilken tur. Så att den är startklar sen? Ja. Ska man göra. Ja, ja men det är bra. Gör du det? Och får jag mottagligen. Hur går det då? Okej. Okay. Så nu har du mycket häftiga saker. Ja. Sen dör den, jag är ensam. Okej. Okay. Kör hårt. Hörs det? Jajaja. Vet du hur du ska prata då? Då håller du in den här knappen här bak. Pekfinger. Har du en knapp där så trycker du på den andra och ska prata. Hallå pappa. Nej, det var inte intryckt. Hur var det nu då? Hallå pappa. Det händer.
jag hör dig. Mamma, släpp dig. Vänta. Hej. Säg någon mer. Hej, Jonas. Kan du ha den här i fickan sen? Stoppa den i fickan. Och så då man pratar då håller man in knappen där. Jag vet hur jag gör. Ska jag hämta en radio? Nej. Hej. Har du något för den? Ja. Hej. Har du koll? Ja. Ja. Jag berättar. Du är beredd här på vallen. Mm. Mm. Okej, okay. Snart första start. Mm. Han kör som nionde bil. Ja, ja. Då är jag här när han ska bli nionde och då kan jag prata med honom. Yes. Men inte se här måste jag höra vad han är. Spännande. Någon som ser grymt tuff ut här. Och så går den till den där som du då ska prata i. Då håller jag så här. Och så har du pappa i örat. Mm. Och så går den ner till den där. Som vi då snart ska slå på. Visst? Då kan ni om du pratar med pappa. Ja. Jag sa vet jag om jag kan höra han. Visst, vi ser det. Pappa, hör du mig? Pappa, helt tyst, ta svår inte. Vad säger du? Ja, ja. Nu backar han ut. Ja, jag hör dig. Jag ser dig. Ja, ja. De är efter den där ludan alla. Jag har pappa med. Ser du det? Jag ser det här bara. Vadå? Han är i starten nu. Nu är vi i starten. Börja efter, jag är klar. Mamma, nu får han. Där är han. Hej, mamma. Hej, kom igen nu. Oh!
Ludvig. Han är 3-0-8-18. Ja, ja. Han bara, lycka till. Sull hårt. 3-0-6-26 från handen. Och Robert Kylten är på inneplan också. Han kommer alldeles strax. Robert Kylten. Lita till här bara. Bra. Rallycross. Jonas Höges Pitta MS, Norrbottens bilmontering. 2.53.63. Total 2 idag med Opel Korsan. Bra jobbat. Jonas, en kanontid förstås. Stort grattis. Det är race imorgon igen. Wow. Fäkta. Ja. Vet du? Och kom ihåg att det är 11.00 vi startar imorgon. Det här är en lördagsmiss. Ja. Vad kikar du på för något? Bäst i test. Litet favoprogram visst. Mm. Kan jag sitta här med dig och missa då? Här ja. Men nu är det någon som har gjort lite mysigt här. Mm. Någon som ska sova i bussen. Jag glömde en lej. Nästa. Kolla. Jag tror att du kommer att sova gott. Men till. Ja, jag ska sova där då. Pappa. Mår skönt. Sov gott. Natt, natt. Så är gott. Ja, är vi på Boden igen? Ja, nu är vi på Boden igen. Med galen hund. Vi kan backa i bussen. Oj, nu snös vi då. Upp och hoppa sig. Då drar jag ner. Idag får du vinna bara. En ny tävlingsdag. Planer nu? Nej. Inga planer? Nej. Du sa ju nyss något. Jag tar en slåssan. Vad behöver man kolla då? Allting. Allting. Och idag kanske bara pappa och dig som mekaniker? Ja. Ja, det fixar ni nog. Mm. Jaha, nu har den här mekanikern här startat med någon check inför dagen. Ja. Eller? Ja. Vad kollar du för någonting? Allting för det här.
allting här. Pappa gör, pappa, vad gör du? Pappa spelar julbols. Ja, det har jag hjälpt med. Jo, det håller jag. Så. Nu ska jag göra julet. Nu ska jag göra julet. Just det, jag vet inte. Mamma, jag har lagt här på mig. Vad är det i skepan? Får du se på honom där då? Okej. In, han var klar. Jag tar muttrarna och skruvar på en mutter. Den här? Japp. Är det? Snyggt. Då har du nästa. Bö. Var du rätt? Nej. Bö. Rätt? Nej. Men jag sa. Ni har anmält er nu? Ja. Redo för tävling. Okej, här får du handla den här. Nu ska ni lämna den här. Nej, jag har den här ändå. Men jag hjälper honom själv. Lite till nu. Lite till nu, Habba. Ja, bra. Vi känner av nu. Thank you.
där i godkanten och hon tillbaka. Ja. Jag ser före dig, Hebba. Hebba, flytta till nu, snälla. Alltså, Simona, Hebba. Hebba, jag ser dig, Hebba. Kom hit nu, jag ser dig. Kommer vi till 24.00, klass 6 och väldigt, väldigt benhårt. För på andra plats och som segrade igår, nummer 9, Jonas Ökvist, Pite MS, Opel Corsa, 2.50.01. Benhårt i 24.00. Stort grattis, grabbar! Vilken stolar det? Jag var rumla pappa Jonas. Jaha, gick han på det? Ingen aning. Ingen aning. Pappa, in på det!